Varför är internet viktigt i skolan? Eftersom hela samhället är inne i en utveckling där internet används på alla möjliga sätt till alla, ja, egentligen allt man gör, från bank till handla saker, så måste skolan också förhålla sig till det. Vi måste i skolan förbereda för att leva i samhället. Eftersom internet blir en allt mer integrerad del av vardagen för oss, så måste även internet in i skolan. Hur arbetar man med internet i skolan då? Hur får man in det? Alltså det handlar ju om att dels se till att tekniken finns där, att det finns internet i alla skolor. Trådlöst i första hand för att man ska kunna jobba flexibelt och på olika sätt. Det handlar om att det ska finnas tillgång till teknik för att jobba med internet. Surfplattor eller bärbara datorer eller det som skolan väljer. Vad tycker du om ett sånt initiativ som Webbstjärnan? Tycker du att det är lovvärt och varför? Alla initiativ för att jobba med att använda internet praktiskt i utbildningen är lovvärda. Just Webbstjärnan är ett bra sätt att träna sig i att publicera sig själv. Att få en koppling till att det jag gör i skolan är viktigt för någon annan än mig och min lärare. Jag gör någonting som andra kan läsa och ha nytta av. Och det tror jag är en nyckelfaktor för att skolan ska vara intressant och relevant. Vi har pratat väldigt mycket om entreprenöriellt och innovativt lärande idag här under dagen. Hur tycker du att man som lärare ska bära med sig det här in i klassrummet då, från den här dagen till klassrummet? Det handlar ganska mycket om att man som lärare måste lite grann släppa den här kontrollen som många lärare är vana att ha. Att låta de möjligheter som tekniken ger få ta lite plats i klassrummet. Att våga släppa lite på kontrollen. De allra flesta barn och ungdomar har bra idéer och kan själva hitta entreprenöriella angreppssätt. Även om de kanske inte vet om att det är det är. Men använd kreativiteten, använd dina idéer på det sätt som den nya tekniken ger möjlighet. Då kommer man gradvis att få en allt mer innovativ skola. Tack så jättemycket. Tack, varsågod.